Ja, välkommen allesammans hit den 9 december till Roffe och Nisses julkalender här i Sosse.tv. Det är Nisse. Och här är Roffe. Och ni som inte känner oss riktigt, ni vet ju att vi är lite kritiska så här till samhället egentligen med vad som sker och vad som händer. Men vi är också väldigt godvilliga, så vi sitter där och delar ut julklappar. Och idag så har vi en julklapp som går till... Ja, den är ganska platt liten. Men den räcker långt. Platt och litet än. Ja, jag har den. Den räcker i obegränsat. Inte obegränsat, men man kan säga att det var 365 små bitar som ligger i lång rad. Men det kan räcka dubbelt så långt eller hälften så långt. Det beror på hur aktiv man är. Okej. Vad har du att säga om den här julklappen? Jo, jag ska berätta lite bakgrund. Frihetslandet i USA har sneglat på George Orwell 1984 och storebror med rätt att kontrollera. Under 70-talet trodde alla att 1984 handlade om Sovjetunionen. Men nu har det visat sig att det är USA. 1984 handlar om. Vem hade kunnat ana det? Och den rätt och möjlighet att kontrollera sina medborgare som USA har kunde bara Sovjetunionen drömma om. Men även i Sverige har vi fått en liten storebror. Och det är regeringen Reinfeldt. FRA som är vår storebror kontrolleras av regeringen som ger dem rätt att bestämma vilka medborgare som ska kollas extra mycket. Regeringen har rätt att kontrollera medborgarna elektroniska trafik. Men har inte rätt att styra över ekonomin i landet, utan då anses politikernas klåfingriga och inte kunna bedöma vad som är bäst för landet. Så för att begränsa politikens inflytande över ekonomin så har vi en oberoende riksbank, men för att kontrollera medborgarnas telefon och datatrafik, det får de. Så för att skydda dig mot klåfingriga politiker så får du en årsförbrukning hos posten med fria frimärken ett helt år. Oj, det är en ganska fin present det. Det är jättelyxigt. Ja, där ser man. Du slipper mejla och du kan liksom skriva på trygga papper. Så till medborgarna, en årsförbrukning med fria frimärken. Mm. En god jul önskar vi på sosse.tv. Tack så mycket. Sanning eller sanöring, spelar det någon roll?